2 a.m. in the morning. I'm in. Vem är det här, Aurora? Vem är det? Här är din kusin Ludde. Ska han också göra YouTube sen? Ska du säga något till våra tittare, Ludde? Hej. Kan du inte berätta något? Vart är ni? Ni är i Skellefteå. Vad gör ni där? Vi ska bada. Har ni badat tidigare där? Igår. Ja, igår. Så... Jag ska bada. Ja, du också bada. Oops. Nu höll jag nästan på att falla ner. Ja, ska vi stänga av? Hej då! Vart kom den där ifrån, Aurora? Ja, men den kom ifrån huvudet. Den kom ju pappa riktigt upp från ditt huvud. Nej, då rullar ner på armen, andra armen och benen och händerna. Ska vi trolla fram en till tomat? Ja. Okej. Fokus, då får du fokus. Att clownen är snäll idag. Det är någon som sitter fast här i Aurors hår. Och så. Oj. Titta. Om man skrattar nu. Namn. Oj. Busfrö. Aurora, mamma filmar. Du när du har mat i munnen. Kan gå fel. Nej. Det händer inget. Har du en ny bok, Aurora? Har du en Katja-bok? Här är Katja. Tror du Katja äter tomater i badet? Ja. Ja, Katja äter i badet och i motorbåten och överallt. Tobias sitter och chillar i den nya utemöblerna här, eller hur? Det är nice. Kollar ut över vattnet. Ja, verkligen. Helt härlig utsikt, men tänk om man skulle få bara kapa de där. Eller bara, de bara skulle råka försvinna. Eller var det någonting som hade... Du menar träden? Exakt. Jag har haft mycket vattenutsikt. Ja. Hur ska det kännas att åka båt då? Ja, åka båt. Jag hade frågat mig. Åka båt, det är väl som att åka båt. Åka båt, det är väl som att åka båt. Tror du Aurora kommer gilla det? Ja, jag tror hon kommer gilla det. Vad tror du själv? Jag tror Aurora kommer gilla det. Hon har ju bara åkt. Alltså hon har åkt Finland. När vi åkte Finland. Så hon åkte hon i Spanien. Det var ju så här mellanstor båt. Man kunde ju gå in i Spanien, land i den och så här. Men sen har hon inte åkt en liten båt. För hon har ju åkt de här jättesmå också. Du vet, på typ när vi var på, vad heter det? Leksands sagoland eller så. Sommarland menar jag. Så där åkte hon ju åkt en liten sån här trampbåt. Men annars var det inte åkt så mycket båt, så det skulle bli jättekul. Ja, alltså när jag var liten nu, då somnade jag direkt när vi hann inte åka bort. Direkt när motorljuden kom på så låg jag redan och snarkade. Så ja, jag minns inte så jättemycket om båtfärden när jag var liten. Men ibland så var jag vaken sen efter en stund och då fick jag köra båten och det var jättekul. Du får fråga Oki, ska vi åka båten? Allihopa, ni där. Ni borde väl på. Ni i alla fall om man åker. Aurora, om man låter Tobias. Ja. Oj, får du ingen luft där? Nej. Där gör vi. Får du bättre nu? Ja. Ner till båten ska vi gå. Oj. Titta, hur gick det? Det är nästan slippery här. Och den går så långt förväg. Ja. Och dronen är med, Aurora. Ska dronen också få åka båt? Ja. Härligt. Vad går där? Så du Sigrid? Ska du leka med Sigrid någon dag? Ja, vad mår jag? Och vem är Sigrid då? Min lille pappa. Ja, men vem är Sigrid? Min. Är det din? Kompis. Min kompis. Och Tyra, ja. Här går vi. Oj. Kolla så mycket algblomning det har börjat redan bli, Aurora. Då är det svårt att bada sen. Ja. Det är helt grönt överallt. Ja, det är helt galet grönt. Det brukar inte vara i slutet av augusten här sen. Båten gick på, Aurora.
tillbaka båten. Ja. Åh, oh, hej! Är du beredd, Aurora? Det blir roligt! Nu kör vi! My story smoking, catching my breath. I can feel my skin burning. You light the fire in me, got no regrets. Can't forget. You got me wrapped around it. You feel me, your body wrapped around me. Good mistakes. Oh, you got me looped about it. You and me. Nu är vi i, vad heter det, Mälarbaden är vi. Mälarbaden, jag tror jag tänker först. Mälarbaden, kan du se Mälarbaden? Ja, jag kan bada där. Ja, du kan bada där. I'll be losing sleep, I am in too deep. Like an overdose, you're the antidote. Losing sleep, I am in too deep. No matter where I hide, you got me sleep deprived. Aurora. Shit, vad grym. Wow. Måste vänta bara om det kommer någon bil där, Aurora. Alltså hon lärde sig på en gång typ. Ja. När hon väl började. Ja. Det gäller bara att våga, sen är det bara att köra. Då börjar man lite så här småskeptisk. Men sen... när du fick den på våren så ville du inte åka knappt. Så har du inte åkt nästan något på hela sommaren. Och sen nu... Hej, vilken fart! Vi är ner på backen. Duktar du ner för backen här, Aurora? Brushing.
Vad är det här för några rör? Det är eken. Eken, visst var den stor? Nästan lika stor som den vi var och tittade på. Kvilleeken. Vi ska kolla på internet hur gammal den här är. Den är också så här natur, vad heter det? Ja, vad heter det? K-marken, vad heter det? Naturminne står det. Riktigt stor. Nya attraktionen här i Solvik. Mm. Har vi en dagens fråga? Ja, det är från maskrosen. Och vet du vad maskrosen undrar? Den får fråga till Aurora. Och ni får också ställa frågor. Kom ihåg det. Bara kommentera nedanför. Så tar vi upp er också i dagens fråga. Så kanske nästa gång kanske vi tar upp någon av er fråga. Exakt. Men nu undrar jag maskrosen. Hur många länder du har varit i? Två. Två bara? Mm. Tror du att det är mer? Du är född i Bali. Ja. Så det är Indonesien. Vi var ju i Jakarta också, men det är fortfarande Indonesien. Och sen var vi i Sverige. Och sen har vi varit i Finland. Och sen har vi varit i Norge. Och sen har vi varit i Spanien. Och sen har vi mellanlandat, men de kanske inte räknas, men vi har mellanlandat i Singapore och i Ryssland. Så fem länder har vi varit i och två länder har vi mellanlandat i, plus det. Det så ni får avgöra om det blir sju eller fem. Men snart blir vi, förhoppningsvis blir det mer. Vad tror du? Är det sju eller fem då? Ja? Fem, okej. Okay. Ja. Det låter bra. Vad tycker ni? Kommentera nedanför. Fem eller sju? Vi vill veta fem. Vad ni tycker. Fem. Du tycker fem? Jag är lite mellan där. Har man varit i ett land eller har man inte varit om man mellanlandat? Ni bestämmer. Kommentera nedanför. Så är det. Vi säger så. Tittarna får bestämma. Då säger vi tack. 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 För att ni har kollat på den här videon. Och gärna en tummen upp. Eller ner. Eller ner, jaha. Ska man tumma upp eller tumma ner? Där uppe i himlen. Tummen upp ända upp i himlen. Ja, underbart. Kommentera, ha det bra. Vi ses. Hej då.